God jul. Aj, jag dör. Skojar det bara. Är jag inte rolig? Jo, jag vet det. Idag ska vi ta och titta in hos Sara. Det vill säga Sara Songbird. Jag bara skojar när jag sa Sari. För att det är inget smeknamn som hon har egentligen. Det är bara någonting jag sa för att jag är lite galen. Ja, man skulle kunna säga att jag är jultomten. En röd gubbe som dyker upp varje år och ska stracka på folk massa julmust och julgröt och julen helt enkelt. Ja, ni förstår säkert. Ja, det är bara jag som är här. Hallå, det är bara jag som är konstig. Okej, vi ska lyssna på ett litet rim från rimstugan. Så vi tar och spanar in. Knackar på fönstret. Tock. Hallå, har vi något fint rim att lyssna på idag? Hej och varmt välkommen till rimstugan igen. Nu är det snart slut på rimmen. Det är bara idag och imorgon kvar faktiskt. Ska vi se. Och du som ligger där och är alldeles förkyld och sjuk. Här får du en helt ny handduk. Det är ett väldigt bra rim faktiskt. Ett av mina favoriter faktiskt. Det är mycket bra rim. Ja, det var ett underbart rim. Ett underbart rim. Det är tårar i mina ögon när jag tänker på att det är snart slut på rim och julen är här och jag kan äntligen gå på semester. Det ska bli riktigt skönt faktiskt. Nu när jag tänker efter en gång till. Ja, jag förstår att ni har det jobbigt som ska lita klappar och allting sånt. Men det skiter väl jag i. För det är jag som har skickat alla klappar som sagt till era föräldrar. Ja, skit. Ja. Nog om det. Vi tar och kollar på Saras video. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hej på er som kollar på Staffans kanal. Idag är det jag som ska få en julklapp av PStaffan tomten. Och jag har inte så mycket julpynt hemma så att det här är det närmsta juliga vi kommer. Och så matchar jag min röda tröja med min rosa äggpyjamas. Men så här är det. Jag har fått en julklapp och jag har fått ett kuvert. Så jag ska nu läsa i kuvertet vad det kan tänkas vara jag har fått. Gulle Staffan, kolla! Detta rimmet är mest en massa klotter, men det är ju något från Harry Potter. Är det en trollstav? Det måste vara en trollstav. Har Staffan köpt en trollstav till mig? Eller har tomten köpt en trollstav till mig? Alltså, that's when dreams come true. Oh my god. Harry Potters wand. Åh jävlar. Wingardium Leviosa. Alltså för er som inte vet, jag är en riktig Harry Potter-torsk. I love Harry Potter. I have myself my own little Harry Potter wand. Tack tomten. Tack Staffan. Gud vad glad jag blir. I have my own Harry Potter wand. Crucio. Avada Kedavra. Expelliarmus. Expelliarmus. Men här är min trollstav. Jag är jätteglad. Jag har faktiskt inte en enda trollstav från Harry Potter, vilket man inte kan tro, men det är sant. But this makes me so happy. And I'm really glad I have one now. So now I'm a really real Harry Potter fan. With my own wand. Hello? Are you in there? Are you still here watching? You're supposed to leave now. Bye. Tack Staffan. I love it. Sara, du är väl underbar. Det här med
Jag kan inga Harry Potter-trollformler. Och jag behöver inte kunna dem heller. För att allting påhittat i en bok som J.K. Rowling skrev en gång i tiden. Ja, men vem är egentligen J.K. Rowling kan ni undra? Det är jag. Jajamän, det är jag som har skrivit Harry Potter. Det är därför jag har så långt Dumbledore-skägg. Och det är därför mina trollformler är mycket bättre egentligen. För jag har bara kastat om orden i trollformlerna i böckerna faktiskt. När man kastar om några av bokstäverna, ja, då funkar de praktiskt. Hur tror ni egentligen jag skickar ut alla de här paketen varje år så att alla barn i hela världen kan få? Okej, kanske inte alla, men de flesta. Ja, det är de allra flesta. Okej. Nog om det. Vi ska hoppa över till rimstugan och se ifall han har en riktigt gott rim till oss imorgon. För att, ja, imorgon är det den sista personen som ska komma hit och hänga och släga och öppna ett paket. Så att vi lyssnar med stora örat. Vem kan det vara? Hej och välkomna tillbaka till rimstugan igen. Ja, det är dags att hitta på ett nytt rim för morgondagens person. Vilket är den sista personen faktiskt. Vilket är lite synd. Så att jag måste ha ett extra bra rim imorgon. Så att ni inte kan lista ut vem det kan vara. Utan ni ska behöva tänka så himla mycket. Det ska vara så himla svårt. Morgondagens person, den kan leva på att bara vara. Ja, det är så att han är antagen till en QX-skala. Det är ett väldigt bra rim faktiskt. Kan ni komma på vem det kan vara? Skriv i kommentar. Vi ses. Ja, jag vet då i alla fall vem det är. Vet ni vem det är? Vet ni inte det? Hur kan ni inte veta det? Ska jag behöva säga vem det är? Okej, det är Daniel H som är här imorgon. Världens underbaraste lilla pojke. Ja, han är riktigt god faktiskt. Ja, kunde ni inte lista ut det? Ja, det tycker jag det borde. Om inte annat, ja, här har ni Saras kanal. Och här har ni min kanal och allting är så fint. Snart är det jul. Gud vad härligt. Gud vad härligt med semester. Vi ses imorgon.